Hej! Jag heter Christian och jag har ett litet problem. Det är så att eh, jag har en Wordpress-sajt, men jag har glömt både mitt användarnamn och mitt lösenord till den här sajten. Så hur ska jag göra? Jag tror att det är lösbart. Vi gör som så att vi eh, hoppar till POP My Admin som vi har på servern där vi har webbsidan och eh, loggar in på POP My Admin. Här hittar jag min databas. Den heter Krille, så jag klickar på min databas och får upp en mängd olika kolumner som heter någonting i stil med... Någonting understreck comment, meta, comments, links, options, postmeta och så vidare. Längst ner i den här listan finns det någonting som heter någonting users. Alltså i mitt fall heter den här vp users. Jag klickar på den där tabellen. I den här tabellen så ser jag att det finns en rad text. Det står i den här User Login, Krille. User Pass, någonting mycket konstigt det där, är en krypterad sträng. För att fixa i ordning det här så nu har jag tagit reda på vad jag har för användarnamn. Jag behöver även ta reda på vad jag har för lösenord eller jag sätter ett nytt lösenord. Jag vet att mitt användarnamn är Krille. Jag skulle kunna ändra det användarnamnet här om jag önskar också. Jag kan säga att jag heter Nisse eller vad som helst. Men Krille blir bra. I rutan där under suddar jag bort det som finns. Och på den här kolumnen ska vi nu ändra saker och ting. Jag tar och under selectboxen på userpass väljer MD5. Så att det står MD5 där. Och sen skriver jag in mitt nya lösenord i klartext. Vi tar och använder lösenordet hemligt här. Eh, anledningen till att vi väljer MD5 i den här rutan är det att texten som står här kommer att hashas med hjälp av algoritmen MD5. Så nu har vi skrivit in Krille och hemligt så vi trycker på körknappen. Lite konstiga meddelanden kommer där men inget att bry sig om. Här har vi nu fått user login och ett hashat värde på lösenordet. Så med den vetskapen så kan vi nu fylla i användarnamnet och lösenordet hemligt som vi satte precis och trycka på login-knappen. Och vips är vi inloggade i Wordpress. Så! Bara för att du har glömt ditt lösenord eller inloggningsnamn till Wordpress så är det ingen fara Vi kan använda POP med admin för att sätta ett nytt och kanske ett lösenord som vi kommer ihåg i framtiden också. Så där gör vi det. Tack för mig.